Våra förbundsstyrelser inom industriarbetsgivarna har idag fattat beslut om att inte säga upp det tredje avtalsåret. Man anser att det vore oklokt. Och det är ju naturligtvis så att ska vi gå in i en ny avtalsrörelse nu så är det tveksamt i vad mån man kan nå ett bättre avtal. Vi vet att det har varit har blivit en väldigt osäker parlamentarisk situation. Vi vet också att situationen i Europa är väldigt osäker. Man pratar om geopolitiska instabiliteter i och med att Ryssland har visat aggression och så vidare. Så att det är ett väldigt besvärligt läge att bedöma. Och därför så menar vi att man bör inte säga upp avtalet. Och dessutom så är utgångspunkten att det här är en säkerhetsventil. Vi tycker att det är bekymmersamt läget. Det är ett osäkert läge när det gäller tillväxten. Men det är också väldigt bekymmersamt att de här ordentligt höga reallöneökningarna är så stor skillnad mellan löneutfallen och inflationen. Det har varit en rad missar i inflationsbedömningarna som påverkar de här utfallen i avtalen. Och det är ju möjligt att som vissa bedömare hävdar att i en sån här situation som vi befinner oss i Europa där vi har deflationstendenser på vissa håll och vi har extremt låg inflation, till exempel i Tyskland bedömer man då att inflationen kommer att vara under 1% det kommande året, att man inte kan upp till 2%. Och då kan vi heller inte utgå från Riksbankens inflationsmål, och det här är naturligtvis någonting vi måste diskutera och komma överens med våra motparter om hur man hanterar. Vi tycker att det är viktigt nu att vi får diskutera det här med våra fackliga motparter. Vi vill ha långsiktiga förutsättningar, men vi måste också i våra avtal kunna ta hänsyn till sådana här osäkerhetsmoment som kommer att inträffa, som vi tror också kommer kunna inträffa i framtiden. Och där är det ju viktigt att avtalen har den flexibilitet, både när det gäller anställningsvillkor, arbetstider, men också löneavtalen, så att man kan träffa överenskommelser på företagsnivå om att anpassa lönerna både uppåt och neråt, därför att vi befinner oss nu i en sån osäker situation som vi faktiskt gör.